då var det de skorna som han där och brukar igen. Så det var nog han som satt och gjorde den jobben. Han var en flink hantverkare. Då sitter jag här med Knut Hannisdal och Inger Rune Fane Bust. Detta här är björk, var det inte det? Jo, och det ser jag också handlag. Har de varit lagt i 1950 som att det var en som har lagt det bara för göj. 1950 kan en utelocka. Det är, ja. Det är jag helt säker på. Då var det inte... med tanke på visst det blir brukt som en... Och då kan ju vara ett argument i förbindelse med 1750. Alltså... Då var det nog, det blev lagt tre skor då och det blev lagt för hand, ja. men du hade inte dekorerat, inte som en bruksgenstand. Nej. Det är heller mer ett, alltså jag tänker på att det är en som har satt och kose med det här och lagt det här och haft det väldigt gøy. Det är en som, så, i alla fall det kommer man som har gjort det här, man har haft en väldigt god formsans. Ja. Kan du komma med exempel på att man har så jag ser det, så har du ju visst att, alltså du har en del sådana flate som går igen, du har en del sådana förfina former där du, hvis du tänker foten sant, så är helen den är liksom format till med den holkille och det är gjort med kniv eller något liknande. Vill jag tro? Ja. Ganska säkert kniv. Ja. Tolvkniv kanske? Ja, en i varje fall en kniv. Men det ser liksom på formen här, den här slacke här går han igen och här går han igen. Du har han här och alltså det är sådana små detaljer så och inte minst formen här med de spissade som går igen. Som en bruksgenstand. Det här har varit mer en sån han som har hållit på med det här, han har kost sig väldigt helt säkert han har gjort det. Ja, men. För att pröva det kanske och okay. Nyskärighet på. Men du ser ingen slitage att det har varit brukt nu ute? Det har bara varit okay. Helt betydligt. Ja. Okej. Okay. Ja. Men det tog inte länge på ett par skor för på tre skor för att du visar så mycket. Det var en annan plats jag såg liksom sån tvär. Jag ska inte jobba med en här eller en andra. Speciellt uppe här så det var skåret så såg jag märket att en rasp eller en fin rasp eller kanske här. Här. Ja. Så här har de varit brukt ett eller annat slags slipeverktyg. Ja. Och det kan ju se ut så att det är gjort delvis ett onomatiken var skåren ner. Alltså det här med att skrapa och jag ser märke, alltså en cykling, det är ju ett fyrkantat ståljärn. Okej. Okay. Så det är omtrent en sköta, en nyslipt sköta, sant? Så du går på skjese med. Ja. Ja. Och den... brukte de också och eller kan de bruka i alla fall, jag vet inte om det var gjort här, men det kan se ut sån här att det var brukt ett sånt skrapeverktyg. Då får du nämligen sån små riller så det här. Riktigt. Och då får du också... Kan du visa mig den rilla igen? Ja. Ah, okej. Okay. Och det är ju en cykling. Akkurat. Och som blir brukt och glatta utvändigt med. Han brukte sån fox för att jag kallar för. Ja, en sån fox, ja. Ja, ja där, sån här hängde ju nere. Ja, han brukte. Ja, då brukte fan. Ja, men hvis du ser här så ser du såna små flate ut här. Ja. Och då kan tyda på att de har brukt ett rektangulärt stålstycke. Det är en cykling. Mm. Så de skrapte och då måste du alltid skrapa inte mot ved, men här är det på grund av kvisten så är det lite mot ved här och då får du sådana ting så att det är. Här ser du ju ändå tydligare. Da, ja, där ser du den. Ja. Ja. Och det är på grund av kvisten, då får du lite mot ved och då får du sådana små böljer.
Alltså, och när man tickar nog är ju, men du säger han har filt, jag tror inte de har pust, det ser ut som det är fil eller rasp de har brukt. Och, De buarna som sen finner igen här, ja. De vill jag tro har varit lagt med ett, i alla fall någon av dem. Det ja. Så är en, ja, hvis den kan kalla det för en symmetrisk bue, så vill jag tro att det har gjort med ett träskärarjärn. Både den och den. Men här, ja. Hvis jag ser nöje ner idag, så står det igen lite grann. Och det är gjort med ett knivliknande redskap. Har det varit en geisfus som har varit brukt, alltså ett träskärarjärn, ja. Så var det rent i bunn. Men det är det inte här. Ah. Och här har han skåret en ren kant bort sån, och så har då kniven eller verktyg varit brukt till att laga dig den ytterkanten på det sporet där. Och likadant här också, ser du den, ja. De små flisarna som står igen i bunnen. Ja. Så tyder ja. På att det har varit gjort med ett knivliknande redskap. Ja, riktigt. Och där finns det ju ett uttal av som träskärare, ja. Likadant lite här och har gjort med ett liknande verktyg. Men de buarna däremot vill jag tro har varit lagt med en kylp eller ett träskärarjärn. Alltså stocken ner och så tatt då en kniv och så tatt emot den. I benen och så de buar. Ja. Ja. Ja, ja. Det är där är lite mera likor, men det är så här lite. Det är en annan form då. Mm. Utvändig, alltså formen och formen är utvändig, att det har i varje fall varit brukt sånt som på helen här och runt här, så vill jag nästan påstå att hvis den hade haft en kniv, så är det naturligt att sitta och, ja, ja. Och forma till den runt här. Och likadant här ser den att hvis du ser faktiskt på vinkeln här på spornet, kniven, så har han brukt tummeln sånt, så du ofta ger när du formar med en kniv. Ja. Sant? Du ser ja. Vinkeln på där, så de, och på den sidan så har han säkert gått ifrån utsidan och brukt tummeln sånt. Alltså, hvis disse treskoene her er lagd av Lars Hertevig, da han var på Sean Edmonds The Conics treskjærverste i Oslo i Tollbugata, så har han hatt mer enn nok tilgang på kniver, for der var det ekstremt mange treskjærere og knivmakere. Da sitter jeg her med Knut Hannisdal og Inger Rune Fane. Det ser veldig like ut, men hvis du ser på för det första så är den skoden här, syns jag. Ja. Ja. Kanske väl så god i formen som den här. Mm. Hvis du ser på utsidan här, så är han, det är ett eller annat med formen här, så den här är lite mera, men det kan ju vara ja, men här är ju ämnet som har stoppat här. Ja. Alltså den här har ju, det är ju nett, det här är ju bark utanpå här då. Det här är ju stövet tre som kommer fram. Så här har jag ju lagt bark. Och därför så är det, ja. Det är lite bunket här då. Ja. För lite material. För lite material, rätt och slett. Ja. Men den här har varit lite rikare här på, i formen här. Men du finner igen. Ja, så en liten forskjell her bakom. Ja, det er ikke helt like. Du ser her har du den ryggen igjen. Ja, her er ikke noe rygg her, men her oppe er det rygg, og der er det mindre her. Det er som om at den skoen her har vært gjort litt mer, han har vært litt mer før seg. Altså, han har bearbeidet den utvändig lite bättre än den här. Den här har nog inte varit av de bästa ämnena då. Nej, det ser du på kvisten bak, ja, jag. Så han är, jag ska inte säga att han är halvfärdig på något måte, men den här skoden är mer färdig för sig gjort, ja. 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 Det var en
dåliga ämnen. Ja, det har varit dåliga ämnen. Så, men kan man säga när det är ett dåligt än att han har klart att göra gott utav det då? Alltså. Ja, ja, ja. Det finns en högre sko till den okay. som inte är den. Om du skjønner vad jag menar. Jag förstår. Att han har lagat fyra skor. Att, han, att det, det kanske är två skor som inte är. Ah. Att, att det så här är inte par. Men samtidigt, ja. Samtidigt så är de... Så är de så är de väldigt närbesläkta och både ornamentik och i allt. Är det intressanta verk? Ja, ja, ja. Det är en väldigt god form på det. Nej, jag syns att att formmässigt så är en tia, det är inte, jag syns det är en väldigt god form idag. Säger du det? Ja. Så detta är 10 av 10 möjligt alltså. Ja, i formmässigt. Ja. Ja. Alltså skoden med ja. Med jag är ju lite svag för såna ting så det här. Ja. Titta på att visst att det här var lagt som en bruksko. Ja. Så hade det inte tagit alltså trots allt 10 var pengar den gången nog. Ja, självklart. Ja, de hade inte brukt tid på, han hade i alla fall inte varit länge i, som lärare eller lärargutar visst att han brukte tid på sånt ting. Ja, ja. Så det var där jag snackade lite om i stad och att han så har jobbat med det här. Ja. Han har kost sig. Ja. Det kan du liksom ja. Så det ligger lite sån själ i skolan på en måte? Ja, det syns det.